Hej hej och välkomna till Minigame Advent kalender på Rickeboy. Det här är avsnitt nummer 22. Nu har jag kommit ut ur mitt lilla buskage där jag ställde mig igår för att skämmas över natten. Vad heter det? Vi ska upp till lucka nummer 22 idag. Det kliar på näsan. Nu ska vi se. Då hoppar vi här. Det där var 20. Oj, vi ska rakt över. Det var mindre roligt. Ajaj. Nu ska vi se. Näst högst upp ska vi gå. Nej. Wow. Igloo crawler. Eller vad stod det? Ja, det stod det. Så ja, lucka nummer 22. Igloo crawler. Ja, mitt engelska uttal var inte alls fint. Ursäkta mig, jag har inte riktigt sjungit upp mig. Igloo crawler. Ja, nu ska vi se vad det går upp på. Vad händer jag? Fight monster to reach the next room. Find secrets and loots and prepare for a boss fight at the end. You need to kill all monsters in a room to continue. Om man överlever, alltså som sådär, som i en tidigare karta, så är det nice. Aha! Jag tror att vi tar hälften bara. Det här känns som att det ska vara för två personer. Så ja, vi tar hälften. Väldigt logiskt. Så. Det känns skönt att vara ledig faktiskt. Kan jag tänka mig i alla fall. Nu är jag ju inte riktigt ledig just nu, men... Oj, just det. Jag har inte ställt om sedan senast. Nu måste jag göra det. Senast så ställde jag ju om då jag körde den där... del, vad heter det? Vart ska jag då? Ska jag fortsätta framåt? Hit. Gissar jag. Nu så. Om jag... Jag vill testa att bli dödad. Faktiskt. Så. Bara så att jag ser var jag hamnar. Då hamnar jag här. Okej, okay, nice. Så det är alltså... Det här är alltså inte så farligt. Utan... Man måste klara det helt enkelt. Det finns inget annat sätt. Och jag kommer att klara det. Så är det. Det är inte som... det där som vi körde igår. Som beror på snabbhet. Utan det här beror på att... Eller, jag tror att ni förstår vad jag menar fast jag inte kan uttrycka det riktigt i ord. Det är svårt. Snart är det jul, mina vänner. Aj, aj. Hallå, skelettet! Pilbågeman nummer ett. Det jag tycker börjar bli skönt med att det ska bli jul så är att jag får ha... Oj. Att jag får släppa andra spel på kanalen än minigame, adventkalender, alltså Minecraft. För att, ska jag vara helt ärlig, det börjar bli lite tråkigt att bara släppa Minecraft. Jag skulle inte kunna vara en sån youtuber som skulle, om jag skulle göra video varje dag till exempel, att jag skulle släppa en månad med till exempel Minecraft och sen en månad med GTA. Det skulle inte funka för mig. Det skulle vara vecka i så fall. Märk väl, jag har aldrig sagt att jag tänker börja släppa videor varje dag, för att det... Nej, det är ingenting för mig. Jag hinner inte spela in, det är bara det. Det är nästan svårt för mig att hinna spela in till julkalendern nu, fastän jag har haft nästan hela hösten på mig. Så att, hur skulle jag då hinna med någonting i varje månad? Nej. Behöver jag äta? Oj, förmorrat. Jag vet inte vart jag ska. Ska jag dit? Oj, nu kommer de. Oj, jag har ju ingenting att slåss med. Jag har fått en iskub av era feder, kanske. Den kommer jag att använda emot er.
Bling blong. Aha, okej, okay, så man ska hit för att få en kista. Med bättre grejer. Aha, det vad konstigt det ser ut. Cooked rabbit. Ja. Och vi byter ut svärdet. Jag vet inte vad jag ska ha pilarna till, men vi kör. Vi tar dem ändå. Jag har ju ingen pilbåge. Liksom. Cooked rabbit lämnar jag eftersom jag inte kan dö av hunger. Utan... ska jag hit? Härifrån kom jag. Hur ska jag minnas var jag har varit? Det är ju kanske problemet. Problem nummer ett. De här små är ju så irriterande. Skulle man bara lyckas mörda av dem så skulle det gå bra sen. Jag tror inte att jag lyckades mörda av någon faktiskt. Det var mindre vackert. Jag spamklickar allt vad jag kan. Nu fick jag livet av någon i alla fall. Det var bättre. Då blir det lite lättare, men det är inte lätt, men bättre ändå. Så jaha. Ett halvt liv. Många levlar. Jag undrar vad som är starkare. Det kommer jag kanske aldrig fram till. Om isen är starkare eller... ja, kanske isen är starkare. En, oj, svärdet. Fastän det ska föreställa att vara diamantsvärd. Oh. Oj, förmorrat. Jag höll på att ramla av stolen i ren nervositet. Jag är ju så... wow, vad det plingar högt. Jag är så nervöst lagd. Jag vill undersöka innan jag går vidare. Aha. Här. Oj. Pling. Oj, vi dör. Vad är det här för myskoställe? Oj. Man måste ju kunna gå hit. Det. Aha, här fanns en båge. Så var det. Nice, då ska vi sortera lite. 2, 3. Så. Nu ska få se på. Oj, nej, vi vill inte ge upp ännu. Inte på den kartan. Nej, där har vi varit. Då är det hit vi ska. Har jag inte redan varit här? Oj, aj. Just det, jag skulle ju använda. Den här. Aj, aj, aj. Jag tror bestämt att jag har varit där, men då kan det ju inte komma mobs därifrån, tycker jag. Eller, jag vet inte. Ja, men som sagt, det ska... oj, pling, plong på dig då. Oj, för morrat. Kan vi skjuta? Skjut glad typ. Aj, aj, aj. Pling, plong. Nej, just det. Nu är vi tillbaka i början. Här ska vi in. Här ska vi in. För att ja, det ska bli helt skönt att få ladda upp någonting annat än bara... aha. Oj, nej. Än bara Minecraft hela tiden, för att det här blir ju tråkigt. I längden blir det faktiskt. Oj, nu spamslår vi allt vad vi hinner och orkar och vill. Jag har så mycket i mitt inventory. Så mycket skräp och ingen orkar att sortera alls. Nu ska farbror dö. Det ska jag be att få ta dem för du. Oj vad det plingar. Det låter. Oj,
Här fanns det också några stycken, ja, just det. Men det här är ändå nästan roligt. Om man skulle hitta tillbaks. Men här. Härifrån kom monstren. Jag ska inte låta dem fly. Oj. Åh, oh, just det. Jag har någon typ av effekt på mig. Strength. Jaha. Vem har gått och drällt styrka på mig? Det kan man fråga sig. Det. Och ge mig kol. Verkar det som att jag fick just nyss. Frosted Wither. Oj. Sluta skrämma vettet ur mig. Jag har nästan inget vett än tidigare. Rickeboy vidrade iväg. Kan man bygga här? Det kan man tydligen inte. Annars skulle jag ha velat lägga ut ett hinder. Så de inte hade kunnat komma fram till mig. Men att jag ändå kanske hade kunnat slå dem. Genom att försöka... vad heter det på svenska? Alltså... Psyka dem. Alltså... påverka dem. På något sätt. Så att de skulle... Där... Är det här sista fighten? Det verkar så. Eller? Jag vet inte. Oj. Mm. Två. Nu har vi det på nummer två istället. Då har vi... Så vi vet vad vi sysslar med. Kan vi lägga det på nummer ett kanske? Ett istället. Så behöver vi inte alls byta någonting. Utan allt funkar som det ska. Vad är det här vita månen de har i för block? Vilken typ av block kan det vara? Kan det vara kvarts? Eller är det den där nya? Men det fanns ju inte i den här versionen. Alltså concrete. Riktigt vit concrete. Det rimmade. Vit concrete. Kan ni vara snälla och avlägsna er? Coola vippen. Coola grabbar. Chilla lite, coola ner. Gold block, ja. Wow. Här fick jag ännu mer. Aha, jag har ingen rustning längre. Det förklarar rätt och annat. Jag har ingen mössa. Det var mindre vackert. Ingen möjlighet att göra en heller. Eller? Nej, där fanns bara bröd. Alltså, nu, jag börjar vara vilsen. Var jag inte nyss in dit? Förresten. Eller? Det minns jag inte, det tror jag nästan. Men jag vet inte. Ja, nej, vet inte. Oj. Hallå? Gubbe, oj. Så, den dog relativt lätt. Här har vi också en frostad vidder. Cooked rabbit. Oj, nej. Hur ska man någonsin veta när man har klarat alla banor på det här? Är ju min... Vad heter det? Spontana reaktion. Oj, gud ändå. Ursäkta mig. Som vi har kommit fram till under julkalendern så är jag inte särskilt religiös. Faktiskt. Utan... Ja, det kan hända att vi har kommit fram till det tidigare också. Men... Bland annat under julkalendern. De här små är ju så irriterande. Men nu dog en. Nu har jag fått bort... Har jag fått bort alla små kanske? Det tror jag. Det är nice i så fall. Det är nice. Nähä, där var tydligen en ännu. Skulle inte alla monster bara kunna komma ut på en gång? Det skulle vara mycket lättare. Alltså...
Inte lättare, men då skulle man veta att man skulle döda alla när de är borta sen. För nu vet jag inte riktigt vad jag har varit och vad jag inte har varit. Nästan. Farbror börjar bli väldigt förvirrad av sig. Nu har jag ingen tröja, så nu ska jag göra mig igen innan monstren kommer och anfaller mig. Så, nu har vi en hel tröja. Kan vi göra ett par byxor också. Där kommer en isbebis. Nu dödar den mig. Herre, du ska inte alls vara så yxikaxig. Aj, aj. Vi dog båda. Oj. Det viner pilar om mig. Pilbågemännen är ute efter mig. Nu hamnar jag i närkontakt med en pilbågeman också. Det var mindre roligt för den. För den dog. Just det. Tragiskt värre för den, förstås. Jag lever fortfarande och har hälsan. Det är lite tur eller lite synd beroende på hur man ser det. Att de inte räknar antal dödsfall. För att då skulle vi snabbt vara uppe i 100, tror jag. Faktiskt. Jag vill lägga ihop mina byxor som jag höll på med tidigare. Jag ser att jag har ett par hela byxor där så att folk vet, men jag vill lägga ihop de som är trasiga först och använda dem. Så kan jag spara dem där. Sen när mina skor tar slut så lägger vi ihop så. Så där, ja. Och så där, ja, så har vi en hel tröja. Ska vi lägga ihop det där också? Hur många kan man lägga ihop? Kan man lägga ihop 4? Det kan man inte göra. Det var mindre vackert. Så kan man göra. Sen kan man göra så. Oj, det här blir ju... Åh, kan man! Nästan hela. Hela havet stormar. 2. Kan jag ställa mig... Så kommer en sån där liten igen. Nähä. Pilbågar och sånt fungerar inte riktigt bra. Det är inte effektivt att döda. Förutom för mobs. Mobs tycker att det är väldigt effektivt. På mig. Men för mig fungerar det inte så riktigt bra. Och ändå har jag en power 1-båge. Som nu ska föreställa lite bättre än en vanlig. Aj, aj. Men ja. Aj, aj. Inte skjuta. Det är dumt. Och väldigt fel. Kan jag avslöja fastän jag inte ännu har haft etik och... Oj! Etik och moralkursen. Är det här... Varför är det vitt i andra änden? Är det här slutfighten? Eller har vi någon... Sån där typ av Arctic King som vi ska slåss mot i slutet kanske. Tänk om någon skulle kunna explodera nu. Så skulle kanske alla mobs också det. Det skulle vara positivt. Snälla nu. Aj, aj, aj. Jag behåller mina levlar och allt. Så... väntas nu, jag är ingen expert på Minecraft, så jag ställer en öppen fråga nu till alla som tittar på den här videon. Keep inventory, innebär det också att det behåller levlarna, kanske? För att i så fall så fattar jag varför jag lämnar med alla levlar också och inte förlorar dem. För att keep inventory verkar vara på kartan som vi kör nu. Det här... Ska jag testa svärdet? Det var inte särskilt bra det, nej. Nu har jag fått bort bebisarna, tror jag. Allihopa, så det är lite lugnare då. Aj, aj. Och det är också jättebra att man spånar inuti... Oj! Förmorrat var det. Inuti kartan. För att om man skulle behöva try again hela tiden så skulle jag aldrig klara det här.
Nej men. En vidder. En. Aha. Finns det någonting i kistan som man kan behöva? Diamantsvärd. Men det var det jag lade dit. Lägg ihop våra byxor. Ta på sig. Lägg ihop skorna också. Så. Nu fattar jag varför. Ursäkta. Nu förstår jag varför jag har fått alla grejer jag har fått. Dock så vet jag inte riktigt hur det här ska gå till. För att jag har ju bara en power 1-båge och... Just det, jag tror faktiskt jag måste ta och sänka volymen lite på spelet för att... Det kan bli ganska högt här nu. Vi drar ner mastervolym till 5. För att nu ska vi slåss mot en vidder. Det har jag aldrig gjort. Men det... Jag har sett de som har slagits, heter det, mot vidrar på nätet. Och de för ganska mycket oljud, de här vidrarna. Så att... Och jag vet inte om de heter en vidder, flera vidrar heller. Men så börjar jag det, i alla fall. Oj, oj. Här hjälper det inte att ha... Två. Nej. Ett, menar jag. Här hjälper det inte att ha såna där, vad heter det? Isblock att slåss med. För att... här så är det pilbåge som gäller. Eller fire charge tror jag skulle vara ganska effektivt om man skulle kunna göra en sån, men det kan man inte. Det skulle man förresten kunna testa. I creative eller någonting. Spåna fram en vidder och sen döda med fire charge. Jag vet inte om det funkar. Det kan hända att de är duktiga på att skjuta bort dem. Dock, men... Att försöka har ju nästan ingen dött av. Utom de som har djurförsök. Eller... djurtestning. Vad heter det? När de testar saker och ting på djur. Nu är ju frågan om mina pilar räcker. Det hoppas jag. Annars så blir det jobbigt. Haha. Oj. No, men det där var bra. Jag har ändå fått ihjäl ganska bra. Oj. Nu tittade den in, idioten. Om jag får prata om viddern som en idiot. Aj, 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 aj. Varför gick jag inte in och gömde mig? Förlåt att jag är lite hes. Jag vet inte varför. Jag har inte skrikit någonting idag, tycker jag. Så jag vet inte. Egentligen måste vi ju ha dödat alla andra waves av monster nu. När vidden kommer fram, tycker jag. Vi kan ju inte ha missat någon då, tänker jag. Nej, liksom. För att... Jo. Jag tror att ni fattar ungefär vad jag menar. Oj, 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 oj. Aha. Då den har halva livet klar så kvar, så blir den så där grinig. Det skulle jag också bli om jag skulle ha ett halvt liv. Jag undrar hur de har gjort det här ljudet till Widen. Kan du snälla skjuta på mig? Tack. Det är så jobbigt att ha ett halvt liv. Eller, ett halvt hjärta menar jag. Nu ska ni få se att jag inte hittar ut igen. Nu ska vi se. Här är Wither.
Nu är livet på väg upp igen. Vad jobbigt. Var är vi där? Där är vi där. Kommer mina pilar att träcka? Eller kommer han att regenerera? Innan. Jag vet ordet av. Vad har jag för pilar? Slowness och healing. Egentligen skulle jag inte vilja skjuta healing på någon. För att de så helar ju. Ganska logiskt. Egentligen. Titta ut. Aj, aj. Oj. Mm-hmm. Här. Skjut han i röva. Sa de i Albert och Herbert. Skjut han i röva. Nej. Jo, någonting liknande. När det var en otrevlig försäljare som kom. Det kanske man borde börja göra. Märk väl, jag skämtar. Har ingenting mot försäljare. De har aldrig skadat mig. Inte någon av mina familjemedlemmar heller. Oj, vad han är arg nu. Med sitt halva liv kvar. Nu har jag 24 pilar kvar. Det är inte värt att skåla för. Ska jag. Nej, men nu gick jag ju ut. Snark. Aj, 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 aj. Oj, oj, oj. Men. Men, Nu har jag nästan för lite pilar. Och, ja. Nu ska jag inte vänta på att idioten får fullt liv igen. Det skulle vara otroligt korkat. Inte ens jag skulle kunna tänka mig att få en sån idé. Kan man dräpa med. Haha, det kunde man. Man kan slå till med svärd. Det var ju bra att veta. Nej, men. Att man kan slå till Widden också med handkraft, så att säga. Kanske man borde använda en sån här. Nu är han låg! Till skillnad från mig som är hög. Nej, men skämt åsido. Man borde kanske ha en sköld också. Oj, lag. Haha! Oj, förlåt min. Reaktion var bra. Då vet man det. När en Wither kommer ner på marken så kan man dräpa med svärd. Eller andra valfria metoder. Till exempel isblock i den här kartan. Det var ju nice att veta. Så vad har vi alltså lärt oss idag? Jo, att man kan dräpa Wither med svärd när Wither kommer till marken. Det var nice. Hur som helst, någonting annat som är nice så är att det är efter idag nu så är det bara 2 dagar kvar till julafton. Och
Ja, det är ju trevligt. Jag är lite fundersam och lite nyfiken på vad som döljer sig bakom. Ja, förstås morgondagens lucka också, men främst julaftonsluckan, för att det känns som att det skulle vara någonting speciellt eftersom det ju trots allt är julafton om 2 dagar. Så då tänker jag mig kanske att de har bakat in någonting speciellt i den luckan. Men vi får alltså se det på julafton, och imorgon får vi se vad som döljer sig bakom morgondagens lucka. Nu ska jag tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får gilla, dela, kommentera och prenumerera. Så kommer vi att ses i den näst sista avsnittet av Minigame Advent Kalender, alltså imorgon, söndag, klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag. Ha det så bra. Hej då!